var fylld av hopp och drömmar när hon började sin färd. Och tåget for i natten mot en storstads hårda värld. Den man hon skulle möta kom i skinnklädd limousin med ett kontrakt i fickan som var så löftesrikt. Tiden rann i sanden och inget fick hon gjort. Det var samma gamla story som man läst om i någon. Med sina